Hejsan allihopa, detta är Simon och Setting. Som ni kan säga i titeln tänkte jag idag ge er en lista på 5 superduper mega enkla saker som kommer få er att leva lite mer hållbart. Och med hållbart så tänker jag då främst på hur mycket just ditt ansikt påverkar världen vi lever i. För det är nämligen så här att IKEA kom till mig och frågade om jag ville lyfta frågan om just hållbart levande. För de har just nu en kampanj som heter Hållbara ihop på just det temat. Och när det kommer till klimatfrågor så brukar jag ju sällan vara svår. Så att, ja, nu står jag här. Men mer om den kampanjen i slutet av den här videon. Let's jump right into the lista! Punkt nummer 1. Den här kan verka självklar. Men kasta inte ditt skit rakt i naturen. För det första så känns det ju sjukt sunket och klapsar runt i gamla tuggummi och fimpar och överallt. Och för det andra så tar det fett lång tid för naturen att bryta ner ditt skit. Och bara för att ge er en bild av ungefär hur lång tid saker och ting tar att bryta ner så har jag en liten lista här. Till exempel, matrester och spillning, 2 veckor. Tidningar, 3-12 månader. Tuggummi, 5 år. Aluminiumburkar, 200-500 år. Och mobiltelefoner och batterier, mer än 1 miljon år. That is a hell of a long time. Och kasta inte ditt sonk i naturen leder oss in på punkt nummer 2 på min lista. Återvinn, mina vänner. Återvinn. För jag har en till lista. Den här jämför hur mycket energi du sparar om du skulle återvinna kontra nyproducera. Papper 67%, stål 75%, aluminium sparar upp till 95%. Tredje punkten på min lista handlar också om energi. Byt till LED-lampor där du kan. För LED-lampor drar 85% mindre energi än vanliga glödlampor och håller 20 gånger längre. Fattar ni hur jävla ekonomiskt det är? Det är asbra! Punkt nummer 4. Ät mindre kött. Köttkonsumtion leder till mer klimatutsläpp. Så om man skulle äta mindre kött, då är matematiken ganska enkel. Mindre kött, mindre klimatutsläpp. Och för att påverka naturen så lite som möjligt skulle jag rekommendera baljväxter. Men om du inte vill käka baljväxter utan fortfarande vill äta döda djur, då skulle jag rekommendera att käka kyckling. För kyckling är fan det som bidrar minst till klimatutsläpp. Sen har de ju det förjävligt när man liksom föder upp dem. Men det är fan på ditt samvete. Och punkt nummer 5. Var inte en lazy motherfucker. Gå och cykla, åk buss, hoppa hage, vad fan vet jag. Men lämna bilen hemma i ditt garage. Då kan vi spara så mycket på vår kära natur. Samma när det kommer till att kasta skit i naturen. Det är bara för att du är lat. Vänta tills det kommer fucking papperskorg. Det är inte så jävla svårt. De finns överallt. Vill du veta mer om IKEAs hållbarhetsprojekt så kan du klicka på länken i beskrivningen. De söker just nu efter 100 stycken deltagare som ska få hjälp att leva mer hållbart med hjälp av inredare, produkter och massa goodiness från IKEA. Så det borde du söka till. Sen får ni ta hand om alla kings. Så ses vi när vi ses. Hej.